Uppgift 6. Amanda är X år gammal. Niklas är dubbelt så gammal som Amanda. Och Ture är 4 år äldre än Niklas. Tillsammans är de 39 år. Hur gamla är var och en? Så har vi Amanda där. Amanda. Och då har vi också Niklas som är dubbelt så gammal som Amanda. Det är 2x för Niklas. Och sen Ture är för 4 år gammal. 4 år äldre än Niklas. Så Ture är 4 år äldre än Niklas. Så om det här är Niklas, 4 år äldre är Ture. Okej? Tillsammans, alltså tillsammans, är de 39 år. Om vi löser den så har vi 5x, och därmed 4, är lika med 39. Om vi subtraherar båda led med 4, den är 0 nu, då är det 5x är lika med 35. Då är det dividerar med 5, då är det Amanda är 7 år. Amanda, jag skriver här uppe. X är lika med 7. Och då Amanda är 7 år. Niklas är 14 år. Och Ture är 14 plus 18 år.